Nu ska jag svara på det här brevet som jag fått ifrån Linus. Och då går jag upp på Message och väljer Reply. Då citerar Eudora automatiskt den texten som stod i brevet tidigare. Och det är väldigt praktiskt, för annars är det svårt att veta vad man får svar på. Så. Och nu har jag ställt in en IQ-funktion så att den skickar iväg alla brev på slutet av min internetuppkoppling.